jag så jättespänd på att lyssna på Frida Ramström från Kemikalieinspektionen, som är inspektör, och du ska prata lite grann mer om det här med kemikalier. Vad är det för någonting egentligen? Hur kan man resonera kring det? Och du kommer också berätta för oss om en undersökning av leksaker på marknaden. Och det är inte så dumt. Som ni kommer att märka säkerligen, så kommer vi att koncentrera oss ganska så mycket på kemikalier och små barn. Jag frågade någon väldigt duktig person här förleden, men det här kemikalier, man pratar hormonstörande ämnen och så vidare, är det så farligt för just mig? Nej, sa han och skrattade lite grann. Han trodde faktiskt inte det. Jag i 60-årsåldern blev nog inte så där jättemycket störd. Däremot så kan man ha barn hemma och så vidare, som man kanske behöver tänka på. Men allt det där ska vi försöka reda ut. För som sagt var det ett svårt ämne under kvällen. Frida, du är jättevälkommen. Nu ska vi se hur jag ska klicka ner detta här. Få upp dina bilder. Så där. Mm. Tack. Jättevälkommen Frida. Tack så mycket. Hörs jag? Ja. Ja, Frida Ramström heter jag. Jag jobbar på Kemikalieinspektionen. Kul att det är så många här. Jag har varit på Kemikalieinspektionen i lite drygt 4 år. Och jag har sett att frågorna under min tid bara har ökat jättemycket. Och att intresset från konsumenter har ökat jättemycket. Så jag förstår att det är många här. Vi får många frågor också. Jag jobbar som sagt som inspektör, och i min vardag så kontrollerar jag gifter som kan finnas i produkter som finns i våra hem. Leksaker, kläder, elektronik, möbler och sådana saker. Men jag kommer lite mer till det. Jag tänkte bara börja lite allmänt om vad kemikalier är. Det finns ju allt är egentligen olika typer av kemikalier, men man brukar säga att det finns ungefär 30 000 ämnen som är i kommersiellt bruk idag. Och de finns i alla varor runt omkring oss, och vi behöver de här kemikalierna för att kunna ha den standard vi har idag. Men förr så tänkte man mycket på att kemikalier kunde vara farligt om det spreds ut från fabriker. Det hamnade i luft och vatten och i miljön, och kanske att arbetare i fabrikerna skadades. Men nu har vi blivit ganska duktiga på att hantera de riskerna. Så nu fokuserar vi istället ganska mycket på det här med utsläpp från prylar som vi har i våra hem. Så det är väl det vi kommer prata mest om idag. Alla kemikalier är inte alls farliga. Det finns någon slags kemikaliefobi idag som inte är helt befogad. Men vissa kemikalier kan vara farliga, antingen för miljön eller för oss människor. Och det kan antingen vara sådana skador som man märker på en gång, man blir förgiftad, fiskar dör i en sjö eller så. Men ofta så är det långsiktiga effekter som man kanske inte märker förrän som 50 år. Och det är de som är jättekluriga att komma åt. När jag pratar risk om kemikalier, när man gör det inom hela regelverket, så pratar man om en kombination om hur farligt ett ämne är och hur mycket man får i sig det av det, hur mycket man blir exponerad. För ett ämne är ju faktiskt inte farligt om ingen kommer i kontakt med det. Så det är något att tänka på när man pratar om kemikalier. Det är alltså en fråga om dos. Jag tror att vi kommer prata ganska mycket om hormonstörande kemikalier, för det är ganska nytt. Och det är olika ämnen som kan påverka hormonsystemen i antingen djur eller människors kroppar. Hormonsystem, det finns ju massa olika som styr olika balanser i kroppen. Och hormonstörande ämnen har visat sig, de följer inte riktigt samma regler som andra kemikalier. Andra kemikalier är ofta så att ju mer du får i dig, desto farligare är det. Ju högre dos, desto högre risk. Men med de här hormonstörande kemikalierna så kan det vara så att en låg dos, om du får i lite, det kan vara farligt. Men om du får i en högre dos så händer ingenting. Och det är lite anledningen till varför det här är ett svårt område. Alla riskbedömningsmodeller som man har haft tidigare bygger på ett helt annat sätt. Så därför är det ett svårt område, och det krävs mer forskning så att regelverket kan anpassa sig. Och lite av de olika skador som de här kemikalierna förknippas med är beteendestörningar, fortplantningsproblem, fetma och diabetes och andra sådana här folkhälsosjukdomar. Men vi vet egentligen inte idag hur farliga de här är och hur de fungerar. Nu är
lite mer om praktiskt vad jag gör på mitt jobb då. För under 2 år nu så har vi haft ett stort projekt där vi har kontrollerat leksaker tillsammans med Konsumentverket och Elsäkerhetsverket som också tittar på andra sorters risker. I det projektet så besökte vi ett 50-tal leksaksföretag som importerar och säljer, tillverkar leksaker. Vi tog varuprover från dem som vi har låtit analysera. Både med ett eget XRF-instrument som finns där på bilden, som är en slags röntgenpistol. Och sen har vi även gjort kemiska analyser på labb. Vi har även varit hos företagen och pratat med dem. Hur gör ni när ni handlar in? Vad ställer ni för krav på leverantörerna? Hur vet ni att det uppfyller lagstiftningen? Hur ser papperna ni får från Kina ut? Och sådär. Så det var en ganska stor satsning på just leksaker. Tyvärr var resultatet ganska nedslående. Av de 211 leksaker som vi lät analysera så var det 53 som innehöll nästan en fjärdedel då, eller kanske mer, som innehöll förbjudna ämnen i halter som var för höga enligt gränsvärdena. De ämnen som det fanns mest av var en ämnesgrupp som kallas ftalater, som är ett jättesvårt ord, men det är en slags mjukgörare som främst finns i PVC-plast. Och det var just i sådana mjuka plastleksaker som vi hittade. Exempel är olika dockor, surproppspilar, upplösbara leksaker och så. De här har man märkt, man hittar dem i damm inomhus, så vi vet att de läcker ut, släpper från materialen och sen kan man andas in dem. Man kan även ta upp dem via huden. De är förbjudna i leksaker till barn. Vi hittade också mycket bly som är ett känt ämne, har man vetat sedan länge att det är farligt. Det skadar nervsystemet bland annat. Det hittar vi främst inuti elektriska leksaker. Och det är ju ingen större risk för barnen som leker med det så länge vi inte plockar sönder leksakerna. Men det är en risk för de som tillverkar de här leksakerna och även en risk för miljön när de här leksakerna blir kastas och blir avfall. Vi hittade också en liten ämnesgrupp som vi inte har uppmärksammat så mycket tidigare. Kortkedjade klorparaffiner används som mjukgörare och flamskyddsmedel också i mjuk plast. Den fanns på ungefär samma ställe som ftalaterna. Det här är också främst en miljörisk. Sen hittade vi massa mer ämnen, men det här var det vanligaste. Och hur var det hos företagen då? Hur var kunder de? Det var en jättestor variation, men då inspekterade vi också allt från jättestora företag till små enmansföretag. Så det kan man förstå att det är. För det är reglerna är snåriga och de finns på flera olika ställen. Och det finns en stor brist idag i kunskapen hos företagen. Och det här leder ju till att de i sin tur blir dåliga på att ställa krav på leverantörerna. De vet inte vad de ska säga för att få bra grejer när de handlar. Så det här blir extra viktigt när man handlar utanför EU, för där gäller inte våra regler. Sen ska det finnas papper till leksakerna också. Det ska se ut på ett visst sätt, innehålla ganska mycket information. Men den var också ganska dålig i många fall. Och vi kunde konstatera att det är väldigt få företag som låter göra egna tester, kemiska tester, utan man litar på leverantörerna i väldigt stor utsträckning. Så att vi konstaterar att vi behöver mer tillsyn. Det kan man alltid konstatera med våra projekt. Det här är lite av vad vi ska titta på i år, som jag kommer vara involverad i. Vi ska titta på smycken som finns ute i landets butiker. Vi ska fortsätta titta på leksaker eftersom det var så mycket brister. Vi ska titta på plastväskor. Vad kan de innehålla? Lågenergilampor innehåller kvicksilver. Vi ska se att de inte innehåller för mycket kvicksilver. Spånskivor ska vi titta efter formaldehyd i. Hemelektronik. Får det inte finnas vissa tungmetaller och flamskyddsmedel. Surfplattor ska vi också titta på. Det är en stor produktgrupp just nu, väldigt populärt hos barnfamiljer. Vi ska titta på antibakteriella varor som också är något som har kommit under senaste åren. Att man inte vill att en sportkläder ska lukta illa när man använder dem och sånt. Det finns nya regler om det. Och så ska vi ha ett projekt om olika textilier som finns hemma i folks hem också. Så det här är lite av vad det jag kommer jobba med och jag tror att
att vi kommer hitta en hel del spännande saker i de här varugrupperna också. Men jag ska inte prata så mycket mer egentligen, utan tänkte att ni får gärna ställa frågor. Och sen idag faktiskt så har vi lanserat en ny webbplats för Kemikalieinspektionen som är speciellt framtagen just riktad till konsumenter. Så att där får ni hemskt gärna gå in. Ni är de första utanför Kemikalieinspektionen som får tillgång till den sidan. Man kan än så länge inte komma dit från vår vanliga sida, utan man får gå direkt via den här länken, men det kommer. Och sen om det finns frågor som ni inte hinner med idag, så har ni min e-post där också. Får ni gärna höra av er. Tack! Tusen tack, Frida, för den här introduktionen. Du pratar om din leksaksundersökning här som ni tittade på. Mm. Det finns en undersökning som jag tittade på, den kom ungefär för ett år sedan tror jag, om just en produkt som heter bisfenol A som har varit väldigt omdiskuterad. Man har bland annat förbjudit den i nappar och i lite andra produkter som riktar sig till barn. Mm. Och där hade ni ju också varit ute och liksom letat, om jag förstod, efter sådana leksaker och framförallt sådana här bitleksaker och annat som små barn gärna stoppar i munnen. Mm. Hade letat efter det ordentligt och hade till slut 80 stycken. Och så simulerade ni, har jag för mig, att barn bet eller sög på de här produkterna i, var det 2 timmar eller något liknande i sträck, sånt som man kanske inte riktigt gör i 24 dagar eller vad det nu var. Alltså riktigt ordentligt. Vad hittade ni? Ja, då, i den undersökningen så kom man fram till att det är ingen större risk med bisfenol A i leksaker. Bisfenol A sitter så hårt, det är ju själva plasten som är gjord av bisfenol A, så det sitter så hårt där i. Men vi kom ändå fram till att det kan vara en risk, så nu håller man på att diskutera att sänka gränsvärdet inom hela EU. Det har man gjort egentligen, eller kanske inte på det miss, spelar ingen roll. Men det var i alla fall lite positivt. Mm. Kan jag tänka mig. Absolut. Ja. Det är inte alltid man hittar farliga. Det är inte alltid man hittar farliga saker. Leksaker, leksaksspecialist är du. Vad ja. Säger du om Lego? Det ska man väl inte stoppa i munnen överhuvudtaget. Men är det här någonting som liksom, det ligger ju driver hemma hos småbarnsfamiljer. Mm. Är det någonting som alstrar damm som inte är bra, tror du? Vi brukar inte se några problem med hård plast. Och speciellt stora tillverkare, Lego är ett av världens största leksaksföretag. De har generellt sett väldigt bra koll på vad de stoppar i. Ingen risk med Lego, skulle jag säga. Här kommer vi fladdrandes med en fladdermus. Mm. Som är ganska gosig och suga på, kan jag tänka mig. Ja, den där är förmodligen gjord i PVC-plast som innehåller någon form av mjukgörare. Kan vara de här ftalaterna. Den där har ingen märke heller, vi vet inte var den kommer ifrån. Det står bara China på den. Kanske står på förpackningen, det vet kanske man. Kanske står på förpackningen. Så lite generellt kan man säga att stora varumärken, stora kända företag, de har oftast bra koll. Men de här är lite mer hemliga, där är man lite mer tveksam. Ja, sen har vi ju en leksak här som inte är en leksak utan en gammal mobiltelefon. Mm. Som ju är jättekul för barn att leka med, kan jag tänka mig. Och det är 4-åringar, de kanske har egna nu för tiden. Men och inte uttjänta, vad vet jag. Ja. Leksaker har ju ett speciellt stränga regler. Men det har ju inte sådana här produkter som inte är leksaker. Det där är ingen leksak. Så att, inte kanske lika säker som en leksak. Men jag tror inte att det är någon risk om man bara leker med den. Däremot skulle jag inte ge den till ett barn som pillar isär den och kommer åt elektroniken in i tid. Där för då kan det vara bly, eller? Ja, skulle kunna vara bly eller andra kemikalier. Så att inte pilla isär elektronik, speciellt inte småbarn. Mm. Mitt tips. Ja. Vi ser att vi har mycket produkter här borta som vi ska prata om sedan. Så att Frida kommer upp lite senare och vi diskuterar andra produkter. Jag tänkte bara säga för tydlighetens skull att allt det som står här, det är liksom inte någonting som, bara för att det står där så är det livsfarligt på något sätt. Vi ska bara resonera kring de här olika tingen. Tusen tack, Frida!